Nu har jag satt mig i våran dammiga gamla Volvo. Jag ska åka till handelsträdgården i Varnhem och köpa jord. Jag ska köpa flera säckar jord. Och jag ska köpa ferramål för sniglarna. Och jag måste vara lite strategisk med när jag ligger ute på marken. Jag måste på min lilla kvällsrunda i trädgården strössla ute på de ställen där jag vet att sniglarna kommer mest. Och hoppas att det hjälper lite. För det är lite jobbigt att gå runt och ta död på 50 sniglar på en kväll. Jag kommer ju fortfarande få gå runt på en liten runda. Och kolla av lite grann, såklart. Men ja, ferramål, om det hjälper, vore toppen. Alltså jag gillar 90-talsviben. Ingen ferramål nu, alltså snigelmedel på handelsträdgården. Och det kändes lite som att jag var dum som frågade om det. För att hon som jobbade sa, nej, det får inte vi sälja. Och det kändes som att man var djurplågare. Jag kanske övertolkar det lite, men jag antar att det är för att de inte kanske tycker att det är så här superhumant att använda. Så kanske det är. Men det finns ju på andra ställen att köpa. Så får sälja verkar ju som att man får. Jag tror att de kanske har tagit ställning då emot det. Så att, alltså snälla alla djurvänner, hata inte mig. Men jag vill inte ha sniglar. Så att, ja. Vi får se. Men jag kan ju inte köpa det här. Men jag köpte jättemycket jord och 2 stycken stjärnflockar. För jag älskar stjärnflockar. Så jag passade på att köpa det. Nu är det ett par dagar senare. Det är tisdag kväll, jag är ute i trädgården och vattnar. Och jag såg nu att det är 90% chans att den sista vårfrosten har varit. Och därför tänker jag plantera ut lite blommor nu. Eller plantor. Så jag tänkte sätta ut lite eterneller, tror jag. Jag har fixat de här pallkragarna nu. Så att jag kommer sätta ut lite i dem. Mm. Ja, alltså jag skulle bara ta ett par stycken och plantera ner. Alltså jag har så himla mycket planter. Och när jag ser dem bara i de här husen och nere i källaren så tänker jag inte att det är så mycket. Men alltså, det är ju en del. Ja, så det här får bli första lasset. Så får jag se om jag orkar mer ikväll. Ja, jag har ju 2 stycken stora pallkragar här och i den ena har jag frösat eterneller för att se om de kan komma upp av sig självt utan att bli uppätna av någonting. Och här tänkte jag sätta plantor som jag har drivit upp då med eterneller. Så att det här är bara ett par stycken av dem som ska, eller 4 stycken, 5 stycken av dem som jag tänkte sätta där. Så dags att börja fylla och gräva. Hitta en snigel i. Alltså det tar aldrig slut där. Jag har varit iväg lite på en liten roadtrip med min mamma och med Lova. Och jag kom tillbaka igår kväll och så gick jag ut till de här 2 små plastväxthusen
och tänkte att jag kanske behöver vattna lite. Men det var faktiskt okej. Det har ju regnat och det verkar ha regnat in lite grann i de här. Så det var lugnt. Bla bla bla. Jätteointressant. Det som hände var... att jag tittade in i de här. Och så tänker jag... Varför är det så håligt överallt? Alla blad är håliga. Och så såg jag en snigel. Och så då tog jag bort den. Ni kan ju lista ut hur man tar död på sniglar. Och så började jag titta runt här i. Då är det sniglar. I båda tälten. Tälten. I båda växthusen. Tält. Och det är på alla blommor. De har ätit upp hur mycket som helst. Jag började nästan gråta. Alltså det var mammasniglar. Det var bebissniglar. Det var bara sniglar all around. Om jag ska visa vad de har gjort. För er som inte vet hur det här går till med sniglar. Alltså våra mördarsniglar, spansk skogssnigel, åkersnigel, bla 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 bla. De älskar växter och de älskar alla små spröda, fina, ljusgröna, smarriga plantor. Och de kan äta upp dem på en kväll. I'm not kidding, okej? Okay? Alltså de äter upp allt. Och det var första året när jag odlade så åt de upp alla mina små etinellplantor som jag hade planterat ut. Och tänkte, de kan ta sig. De åt upp dem över en natt. Det här är alltså hur en solros ser ut. De här hålen, de ska inte se ut så här alltså. Utan det här är en snigel. Ni ser, det hänger slamser. Den här kan nog återhämta sig. För de kommer ju växa sig och bli högre. Det kommer komma nya blad. Jag kanske får knipsa bort lite av de här mest skadade bladen. Bara några stycken så att de... Ja, så att det tar sig lite bättre. Att de nya bladen kommer ut fortare. Men jag bara känner att... Min bekännelse nu då, det som jag skulle komma tillbaka till. Min stora... De sitter under krukorna! Alltså nu är det krig. Det är krig. Alltså min stora bekännelse nu då, som jag måste göra, det är... Jag bara känner att... Jag är inte i fas för den här odlingssäsongen. Helt plötsligt så är det maj, slutet på maj. Det är snart juni. Och jag har inte fyllt på med all jord som jag behöver i alla pallkragar. Så jag kan plantera ut de här sen. De här blommorna, alltså jag vattnar alla plantor. Men krukorna är för små för vissa. De har blivit gula. Och förmodligen på grund av att dels är för trångt och dels på grund av näringsbrist. De behöver näring. Och jag har liksom inte tagit hand om det. Jag får så dåligt samvete. Jag känner mig som sämsta odlaren. Och jag vill ju att det ska bli hur mycket blommor som helst i år. Då måste jag ju ta hand om detta. Så att det är mitt mission nu på morgonen. Jag måste hälla gödsel i vattenkannan. Låta det moja till sig. Och att jag kan liksom gödsla många av de här. Och kriget med sniglarna fortsätter. Alltså jag måste köpa färamål. Det är... snigelgift som man kan lägga ut på gräsmattan. För gräsmattan som är precis här framför de här små växthusen. Det går mot en slänt som går ner. Och det är som att det är varenda sommarkväll. Så är det en snigelparad som kryper upp här. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Jag måste ta hand om dem. Alltså jag kan gå ut och liksom döda 50 sniglar på en kväll. För de kryper upp här. Men jag måste sprida ut lite snigelgift också. Och för er nu djurvänner som tänker, nej, gör inte så, det är levande ting. Vet ni vad? Om man har odlat någonting i kruka och tagit hand om det i 4 månaders tid och sett till att det inte dör. Och så kommer det en snigel, äter upp den plantan på en natt. Och sen lägger tusentals små ägg med snigelbebisar i ens trädgård. Tro mig. Då har man tröttnat. Då finns det ingen empati kvar för de här. Så känner jag. Och jag står för det. Och det här snacket hade jag med er. Jag tror det var förra året.
Så är det med det. Och ja, nu får jag kolla under alla krukor här då. Så att det inte är en massa små sniglar under dem. Ja. Whatever. Jag får bara köra igång nu. Sluta klaga, Hanna. Kör igång. Jag har ju pratat om det förut med om sniglar. Alltså när jag började odla för ett par år sedan så ville jag inte alls göra något med sniglarna för att få bort dem. Utan jag tyckte det var jättejobbigt att ta död på dem. Så jag liksom bara lyfte upp dem från plantan och slängde dem en bit bort. Och då var det en jättesnäll följare som skrev till mig: ja, det där gör ju inte så stor skillnad. Den här typen av sniglar är väldigt hemkära. De vill alltid tillbaka till platsen de föddes på. Och de kryper, vad var de sa? 90 meter på en natt. Vilket är ju hur mycket som helst, jag fattar inte det. Men ja, upp till det i alla fall. Ja, och de lägger några tusen ägg per säsong. Per snigel då. Så gör matten, om du hittar 10 stycken sniglar i din trädgård. Ja, hur många ägg och hur många nya sniglar kommer det bli då? Tyvärr. Jag tänkte visa en annan grej som jag har gjort. Här var det en, ja, väldigt ovårdad rabatt kan man ju säga. Här har jag satt ner plantor med pioner, salvia, röd solhatt och lite sånt där. Och det gjorde jag förra året och det har ju praktiskt taget vuxit igen. Men det jag gjorde nu, det var ju liknande som jag gjorde med rosenskärarabatten där borta. Att jag la på tidningspapper och kartong runt omkring plantorna och emellan. Och sen så har jag lagt på, ja, men ett tunt lager planteringsjord och lagt dit stenar. Som ni ser, det är verkligen inga raka linjer eller någonting. Men jag tycker det är lite charmigt att det inte är helt rakt. Sen finns det ju de som stör sig på det och tycker absolut att det måste vara raka linjer. Men det bryr inte jag mig om. Jag tycker det blir jättegulligt i alla fall. Och just i den här delen så hade jag, ja, det blev praktiskt taget en rosenskära häck förra sommaren. Alltså enormt hög, den var säkert lika hög som jag, 1,60 ungefär. Och den jorden har ju fått ligga kvar och nu då i år så har det kommit upp massor med små rosenskära skott. Och det är ju jättekul, jag tänker att vissa av de här kommer få vara kvar och växa upp här. Men jag kommer flytta på en del också. För att just här i tänkte jag sätta lite blomstermorot och dahlior. Och det kanske jag gör nu idag. Här tänkte jag alltså sätta i mina dahlior. Och det får nog bli idag. Jag är ganska skraj över att de här ska bli snigelmat direkt. För jag vet att sniglar älskar dahlior. Men jag måste ju få ut dem någon gång. Om det ska bli några blommor. Så jag kanske placerar ut ett par snigelfällor här också. Ölfällor då alltså. Och jag har fått höra att det är bra om man klipper av de nedersta bladen på dahliorna. Så att sniglarna direkt hittar dem och börjar mumsa i sig. Att man liksom klipper bort det för att förhindra lite. Så att, ja. Jag tänker att jag kommer hålla på nu och plantera ner. Jag säger redan nu tack så mycket för att ni tittade. Och så syns vi snart igen. Och jag bor ju i zon 3. Det vore jättekul att höra om det är någon mer av er som tittar nu som är ifrån zon 3. Kommentera i sådana fall. Och är ni från någon helt annan zon så vore det jätteroligt att veta vart ni är. Befinner er någonstans. Odlingsvänner som vi är. Så att ni får ha det så bra. Så hörs vi snart igen.